Ja, men tack för att ni är här. Och som sagt, jag har ingen PowerPoint. Jag kommer att prata ganska kort här. Jag är liksom van mer vid att introducera saker och sen så debatterar vi som sagt. Så att, känn verkligen att ni får ställa vilka frågor ni vill när vi sen kommer igång med det. Nej, men som sagt, jag är ansvarig för debatt- och samtalsverksamheten här och även från årsskiftet konstnärlig ledare för film när vi tar över biografen här i huset från SF som har drivit den senaste åren. Jag kommer återkomma lite till hur vi liksom mer konkret jobbar med de här frågorna som vi diskuterar nu. Men jag tänkte börja med en liten illustration så att säga. Jag vet inte om någon av er var här förra helgen, men då firade vi 40-årsjubileum här i Kulturhuset. Och det var på något sätt en ganska talande, tycker jag, för ambitionerna från början. När Peter Selsing, då arkitekten som jag ritade huset en gång för 40 år sedan helt enkelt, eller mer än 40 år sedan. Hans vision var en sorts kulturens vardagsrum. Och jag tyckte också att när man gick runt här för 2 veckor sedan, men nu är jag ju självklart part i målet, så att jag hade sett något som tydde på något annat kanske jag bara hade förnekat det. Men hur som helst, det kändes verkligen sådär liksom att det var pepparkakor när man kom till foajén. Vi har teater liksom på samtliga scener. Stora scener så spelade Richard Wolff, Karl Gerhard. På Kilen så spelades Rött kort, som är en fantastisk liten pjäs av Amerika Vera Zavala. Och Gabriella Pichler handlar om en ung kille från Göteborg som älskar fotboll, som också är papperslös och som var med i pjäsen och spelade själv också. Mm. Så det fanns den här bredden på teaterscenerna. Sen hade vi som sagt då en massa debatter förstås om aktivism, kulturradikalism och så vidare. Och allt det här liksom som var så att säga verksamhet. Men samtidigt så pågick också då vad som alltid pågår här i Kulturhuset, att vi har liksom ett gäng schackspelare som sitter i ett hörn och gör sin grej. Vi har folk som kommer in bara för att ta en kaffe eller liksom för att äta lunch eller prata med varandra. Folk som bara kommit för att ladda sin mobiltelefon. Och jag tycker att det någonstans sammanfattar liksom vad det här stället ska vara. Att det är verkligen en plats för alla. En sorts vardagsrum där vem som helst är välkommen. Och då handlar det om liksom de här frågorna som vi har diskuterat här. För att för alla, vi måste ju verkligen jobba för att alla ska känna sig välkomna här. Oavsett om man, jag menar, oavsett kön, sexuell läggning, oavsett etnicitet eller klassbakgrund, vilken politisk uppfattning man har. Jag menar, om man gillar liksom One Direction eller Justin Bieber, det spelar ingen roll. Du är välkommen dit ändå. Men det är ju liksom ingenting som bara sker av sig själv. Utan man måste verkligen jobba för att hålla det här huset öppet. Och då kan man fundera på hur man gör det. Men jag kan tala framförallt för den verksamheten som jag har dragit igång här sen förra årsskiftet. Då vi hade den första debatten under liksom forumdebattsparaply i februari. Så vi har varit igång i snart ett år. Men det här är också liksom, jag menar, det är ju frågor som vi diskuterar i ledningsgruppen hela tiden och som finns, och det finns ändå en samsyn på det. Såklart. Sen så, som sagt, rent praktiskt så blir det ganska olika sätt att jobba på beroende på vilken verksamhet man sysslar med. Och den, för mig är det då enklast att prata om den som jag själv gör. Så det är det jag kommer göra från mig nu. Men jag tror att, jag menar, självklart är det bra med projektarbete, men det grundläggande handlar om att integrera en sorts tänk i hela verksamheten som genomsyrar egentligen varje beslut man fattar. Och det är liksom, oavsett om det handlar om en rekrytering, om det handlar om att sätta ihop en liksom panel för en debatt eller vad det nu kan vara. Och jag tror väl att, alltså, jag har en bakgrund som journalist som sagt, så att för mig så är det ganska naturligt att titta på ett ämne och försöka identifiera vilka som är de mest intressanta rösterna i det här ämnet och sen försöka ge någon sorts, vad ska man säga, balanserad eller liksom heltäckande bild av ämnet som man diskuterar. Det är också, jag menar, jag är lite skadad av min så här public service bakgrund, så att just den balans är väldigt viktigt, tycker jag. Men det blir också någonting som hör ihop med det här, och att vara en plats för alla stockholmare. För att om man tittar på kulturinstitutionerna generellt, som den här dagen har visat, så är det kanske inte så att de alltid representerar alla stockholmare, utan tvärtom så är det först och främst är det en medelklassnorm, men det finns också en vithetsnorm, det finns en heteronorm och så vidare. Alla de här liksom normerna som liksom på något sätt är majoritetssamhället sammankokat, det är ju vad som man ser när man går till de olika kulturinstitutionerna. Då är det viktigt att bryta ner de normerna.
Okej, nu har jag fått en tidslapp där också. Men alltså jag skulle säga så här. När vi sätter upp en panel till exempel, vi kvoterar inte in deltagare. Däremot så har vi alltid ett liksom representationstänk när vi tittar på vad vi ska dels sätta över en hel säsong, men också över för varje enskild debatt. Liksom det ska vara 50% kvinnor i våra paneler. Det ska vara cirka 25% deltagare med utländsk bakgrund. Om vi inte har de siffrorna, då har vi liksom, då uppfyller inte vårt uppdrag att vara en plats för alla stockholmare. Det är liksom, egentligen behöver man inte säga det så mycket, eller komplicera det så mycket mer än så. Men sen handlar det självklart om att alltid vara medveten om detta. Jobba på det sättet i liksom, den dagliga verksamheten. Så det är om liksom, ja, representationer och deltagarperspektiv. Men sen kan man också säga att det handlar också då om hur väl vilka ämnen vi tar upp. Är det liksom saker som rör just innerstadsmedelklassen som dominerar? Är det som rör det politiska etablissemanget som dominerar? Eller kan vi hitta liksom sätt att liksom jobba med ett bredare perspektiv? Där tycker jag det är svårt att säga. Det finns liksom inga, vad ska man säga, det finns inga siffror som kan bestämma det där, utan det handlar just om att ha det i bakhuvudet och att se, betrakta världen på det sättet. Sen så ska jag tänka mer på här. Men jo, jag skulle också säga det apropå det här som Berva nämnde tidigare med en demografisk koppling. Att det är, jag tror att det är väldigt viktigt att ha den här samverkan med olika grupper hela tiden. Och i vårt fall så är det också väldigt viktigt med publikdeltagandet i våra debatter. Att vi har alltid en öppen mic. Cirka en fjärdedel av varje debatt är liksom öppen för publikfrågor så att alla känner sig inkluderade helt enkelt. Jag tror inte det får man aldrig glömma bort den biten. Nu är min tid ute för övrigt, så att jag tackar för mig tills vidare.